precis det jag inte trodde stället kunde bli läskigare. Är du rädd nu? Nej, ingen skrämmer mig. Har ni sett min fru? Walter, du upprepar dig själv. Vem bryr sig? Fotspåren slutar här. Åh, Petunia, tack och lov för att du var här. Annars hade du buktalat i onödan. Ja, eller hur? Det skulle ha varit pinsamt. Pinsamt? Är det värre än att ligga inlåst i en låda? Petunia, vem gjorde det här? Var det Walter? Vadå? Jag och Walter har både motiv och möjligheter. Nej, det var vi. Vi gjorde det. Min son och jag samlar på dockor. Dockor. Det är klart ni gör. Åh, vad den där är söt. Kanske den sötaste av alla. Han kan stanna för alltid. Milda Matilda, okej, nu är jag rädd. Min son, ta dockan. Nej. Mig? Hon menar mig, era träskallar. Spring allihop, spring! Jag blir så nervös och förskräckt. Om vi stannat hemma skulle direkt bra, rikt, bra. Fin låt, lilla sångfågel. Shaggy, Scooby. Var har ni varit någonstans? Vi fick rädda Petunia. Och nu springer vi. Springer? Från vem? Dom! Ta dockan! Låt dem inte ta mig levande! Skynda er, in hit! Bra! Vi blev räddade! Vi blev räddade! Vi blev räddade!